Jag träffar en tjej på Tinder. Det visade sig att det var ju lite linder. Min kuk den skulle in mellan hennes kinder. Och hon sög min kuk. Den tyckte hon var så fin. Och hon svalde satsen. Lilla Josefin. Träffade en hora på Tinder. Det visade sig att det var lite linder. Hon tyckte det var så skönt att få en kuk suga. Hon hade en sån stor aptit. Hon svalde min skit. Hon var så tjock. Hennes kropp var fylld av åderbrock. Hon såg ut som en gris. Och hon sniffade när jag släppte en fis i ansiktet på henne. Yeah, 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 yeah. Vi matchade på Tinder. Det var hon som jag upptäckte att det var lite legender. Hennes fitta den var så våt. Och jag var så jävla kåt. Jag hade runkat till BDSM-filmer. Ja, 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 ja. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. I filmer. Mobbning. Mobbkuken. Och lån.